Klockan är snart 4:30. Och jag kollar på Nusses klubbhus på DVD. Det är den här jag tittar på. Jag tänkte att du skulle visa i mitt rum. Här jag har ett litet piano. Här ligger det böcker. Här är böcker. Katten Kalsson. Massa böcker. Ungdomsböcker. Här nere också en hel del kassetter. Och här nere också en hel del kassetter. Och här ligger det skivor. Och här har jag ju också några filmer. Och här har jag också Svärdet i stenen som jag har fått också på mitt kalas. Här har jag en sån här jättekonstig vädersgrej. Alltså jag vet inte vad det heter på riktigt, men i alla fall. Här har jag vinylskivor. Och här har jag vinylskivorna. Så har jag en sån här Kiss. Den har jag inte lyssnat på. Här är min nya spelare. Här är en annan spelare. Det är den spelaren som jag lyssnar på kassetter på. Här är mitt fönster. Ser att det är ganska blött där för det regnade ute. Och här så har jag fem myror eller fler än fyra elefanter. Det tog jag med mig till mormor. Här har jag en bok. Monstret i skåpet. Sen har jag Karlsson på taket. Sen har jag Madicken. Sen har jag Barba pappa. Och så är det två böcker till då som inte jag vill berätta om på. Och här har jag en sån här grej då som är en sån här träningsgrej då för mig. Och här har jag en sån här konstig pinne som jag också fick i present. Sån här som jag har då för att jag inte skulle röra mig då. Alltså att jag inte kunde röra mig så mycket då när jag filmade. Och här är det salva. Salva då. Och det är bara för någon slags grej, alltså vi alltså när vi har utrustningen, någon grej då som vi är på ryggen. Och för att det inte ska göra så ont så får jag alltid salva. Här så har jag Jetson. Och vänta, jag ska bara sätta på. Och här är våran dörr. Här är våran radio. Jag lyssnar hellre på spelaren här när det gäller radio Mix Megapol. Alltså den funkar på den här radion också, men jag använder inte den. Här har vi lite utrustning. Alltså det är någon sån här en sån här utrustning då som jag alltid måste ha två gånger om dagen. Här nere ligger de också, lite utrustningar här. Här så har jag en sån här instruktionsbok med Lego Minecraft. Och sen, och vet du vad jag sen har fått? Jag har köpt en bok
som handlar om just Minecraft. Och den ska vara jättebra. Kanske jag lär mig att spela. Här har jag Här har jag en Pokémon-tidning. Alltså min lillebror, alltså han köpte den. För att han ville ha korten och han tyckte att jag kunde få tidningen och han kunde få korten. Och här är en dialektbok. Och den har jag verkligen gillat väldigt mycket. Jag har fått den i julklapp en gång. Och det var... Och det var allt...